God morgon. När de bråkar i sina liv så går andarna och vet hur det blir. Det är då vi håller ordning på oss själva idag. Och sen ser vi till att hålla vår andliga utveckling privat. Den andlighet vi talar om idag är bara ett allmängiltigt förslag. Men andlighet är även för en karl en privat upplevelse som ingen annan vet vad den var. Därför kan man inte tävla i allmänhet och påstå att i andlighet vet vi mer än de som är låg. Då vet de efter ett tag, dessa andliga krigare, att det är de andliga krigarna som också gav upp först av allt. Erkände inför sig själv, min andlighet är privat och religioner har aldrig lyft ett finger för mig heller.